Hur har du haft den här Riksgräns midsommarhelgen? Toppen. Riksgränsen 2020. Här är det gott om folk i år. I dessa tider vill många åka skidor. Riksgränsen midsommar. Vad trött han är efter att dansa midsommar. Han ska hitta två tjejer som står vid midsommarstången. Mellan där är det någonting som släcker hans törst och då ska han gräva. Nu ska vi se här vad han kan hitta det här. Oj, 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 oj! Oj! Var har du åkt någonstans? Över hela berget. In i Norge till och med, fast det är förbjudet. Har du varit i Norge? Ja. Men det kan... tänk om polisen kommer att ta dig nu, ja, när vi har med dig på film. Ja. Ja, men vi riskerar det, va? Ja, det gör vi. Nästan sidor så här på pelikanhyllan. Ja, men här, man har inte mått bättre. Det är... Hur tycker du det har varit? Fantastiskt. Gillar du det här smörig och så? Ja, men vi har varit ute på topparna lite längre bort. Det har varit fantastiskt. Ja, men jag har njutit av det. Nej, guldvagn! Är det guldvagn? Det är guldvagn. Oj, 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 oj. Det är guldvagn. Gör det. Den tusende vagnen! Guldvagnen! Det kom nu!